Ja, hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt här. Totally Accurate Battle Simulator. Hej på det vipigt. I got my dogs in my comfort. The diddy with the bay. The cowboys in the bank. And the woobie doobie doo. Ja. Ja, vad duktig du är. Ja, det är du som sjunger som en fucking gård. Pratar som en cowboy. Som en gård. Som en gård. Vet du vad, din gamla gårdskar? Dags för lite strid igen. Och idag ska inte jag låsa spelet. Nej. Nej. Du får börja idag. Och idag ska vi inte köra med 2000 karaktärer heller. Nej. Nej. Jag väljer 2000 stenkastare. Nej, jag vill ha... Nej, nej, fingret. Nej, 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 nej. Två mammutar. Två mammutar. Fy Fabian. Så, sen tar vi någon De annan. De heter det, Fy och Fabian. Ja. Alltså, någon annan. Lås upp. Någon annan! Någon annan! Tryck någon annan då. Det var roligt om man kunde sätta kungen. Jag kunde sätta dem på, ja. Jag vill inte ha en katapult. Ta någon annan grej. Ta romariket eller vad fan som helst. Rom. Så tar vi två minotaurer. Ja. Yeah. Ta en till fan. Nej, ta bort han. Då tar du en Zeus i mitten. Bak. Det är Zeus. Det är jag. Och så då tar vi fem shieldare och slängs fram. Det blir bra. Så. Jag har nästan bara stora karaktärer idag. Det var vissa som har skrivit så här, men det heter Zeus, det heter Zeus. Man kan säga båda och faktiskt. Båda jag skiter i vilket. Ni vet vad jag menar. Mm-hmm. Det är det jag alltid har sagt. Jag skiter i hur det uttalas eller hur det sägs eller hur ni tror att det ska vara. Ni fattar vad jag menar, punkt slut. Okej, det gick. Jo, det går ju visst. Got a horse in my back. Ja, det gick jättebra där. Det är ett litet rymdfarkost. En liten raket. Jag var tvungen att kolla, det är fan ett ord. Jag förstod ju. Wow! Wow! Var kommer de här ifrån? Nej, de står väl och chillar. Jag har inte satt ut de här. Nej. Har du inte? Men på riktigt? Eller har du? Ta Nej. Bort dem då. Det var för att du manglade stenkastare förut. Kommer ja, du ihåg det? Det. Ja, just det. Det så klärar du bara på min sida. Så är det 1 minut och 30 sekunder sedan. Jajamän. Men jag skulle ha såna här. Du jädrar. Ja. Vad är det nu då? Wow. Wow. Valkyrier känner jag är bra. Ja. Nu är du lite väldigt rädd va? Väldigt fint där. Kolla vad rädd jag är. Jag kissade ner mig. Ja. Det är kiss överallt. Det är det inte så ballt. Längs gräsmattan. Så, ja. Brunt kiss. Aj! Jaha. Det var dina kylisar. Ja. Inte så snällt faktiskt. Jag tror att dina valkyrer åt upp min saus. Ja, det gjorde de nog. Men dina mammutar bråkar med varandra nästan mer. Sen är det en valkyria som faktiskt rider där. Det var ju GG-easy faktiskt. Ja, jag trodde vi sa att vi inte skulle sätta ut massa smågubbar. Och det är det första du gör och sätter ut 100 olika smågubbar. Det där var en jättedålig ursäkt. Nej, det var det faktiskt inte. Men nu gör du det igen. Men det här är inte massa smågubbar. Det är det ju. Nej, det är ju massa smågubbar. Jag sätter ut 5 stora gubbar och du sätter ut 22 000 smågubbar. De här är ju stora på sitt sätt. Det är ju liksom inte så att jag sätter ut 1 miljard hobbits. Väldigt mycket pengar du får ta bort. Ja. Ja. Du får sätta på. Ja, men det här behövs inte. Zeusen är han egentligen bra? Eller är han bara jävligt dyr? Han är bra. Han har ju kastat 3 blixtar i din jarl nu. Och din jarl känner ju inte smaken av blixt alltså. Nej, det är Iron Throne. Kolla, kolla, kolla. Jag tror att Zeus är jävligt dålig faktiskt. Ja, men ta bort Zeus då. Men konstigt ändå, han känns ju, han ska ju vara OP. Han får ta nypren sen. Jag kan säga att din jarl där, han fick 7 blixtar i röven och en pil i huvudet och ändå lever han. Ja, men det är för att han är snygg. Nej, det är han inte. Han är en jarl. Så, nu tog jag bort din Zeus. Ja, ta mammutan också. De är fucking feta och stora och de är utdöda också. Ja, nu är det här. De är utdöda, as fuck. Minotauren existerade en gång i tiden. Nu ska jag löva dig. Ja, okej. Okay. Ta något annat dyrt. Någon annan... Dyrt. Ninja finns fortfarande inte. Så här 7 avsnitt senare. Ta Knights då. Vad kostar de rackarna? Nej, jag händer det. Ta ett gäng fan. Ett gäng fan. Black, black, black! Oopsi.
Åh, herregud. Ja, så kan du ta en archer. Ställa han lite random där i mitten. Okej, får vi se här. Ja. Fast de där ser lite tajta ut, tycker jag. Gör så här. Sätt dem random. Ja, precis. Ja, nu är inte det här random utan ändå ett mönster, men... Ja, det var för mycket. Så, rocka rulle. Ja. Dina pilkastare dock, de står ju där bak och lever loppan. Mm. Vad gör minotaurerna egentligen? Är det en skada från chargen eller är det skada för att de slår? Både och. De verkar ju ta tag i folk och springa iväg med dem också. Ja, just det. Nu ser det lite jämnare ut. Ja, min pil... Min... Nej, det vet jag fan. Är det att dina jarls är OP, alltså. Vad händer här? Bosse sniper. Kolla! Varför är dina jarls så jävla starka? Det vet jag inte. Oj! Oj, jävlar! Jons tog arrow till min hjälte. Rätt in i mjälten, ja. Ja. Det var illa, faktiskt. Ja, rensa båda i battlefields nu och så tar du fucking... Så tar vi någonting utan... Inga pilkastare alls den här gången. Okej, inga projektiler. Nej, helvete. Klar. Ursäkta? Är det klar? Vad är det där? Kungar. Ja, men vad fan? The ska Seven Kingdoms! Vad kostar en kung förresten? 1 och 4. Eller... Är det 7 kungar? Jag vet inte. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Det var det faktiskt. Har vi kommit underfull vad barden gör än? Nu ska jag rita för dig. Här står barden. Ja. Han kommer sen gå hit och hoppa ner för skuppet och ta med folk i döden. Va? Men vänta, vi gör så här. Bard... Nej! Jo, kolla det här nu. Kom se små vännerna! Säger barden. Nej, vi aldrig hinna det. Nej, det kommer han i och för sig inte. Ja, det var ju jävligt bra. men vi gör så här då. Ja, jag fattar vad du menar, okej. Sådär, kolla nu. Kom igen. Spring, lille Gusten! Ja, det går inte så bra för den barden, kan jag säga. Han kommer ju dö på fläcken här. Ja, det var den där som var bort. Men det är okej, nu det är konceptet. Ja. Ja, jag fattar fortfarande. Ja. Nej. Nej, okej. Då tar vi... Vad har vi för någonting roligt då? Något dyrt. Något dyrt. På någon annan... Nej, de är tråkiga. Scarecrow är fucking tråkiga. Ja, det är ingen roligt. Chieftains kanske? Vad är det? Chieftains. Kain. Käftens. Käften. Åh gud, käften. Ja. Eller käften. Ja, ta ett gäng då. Ett gäng. Det var någon som sa att Bone Mage var OP. Ta två Bone Mages längst fram. Ja, ta ett par till då. Så. Och så tar du... Ta knäckta förresten. Knights. Nätter. Nätter mellan här eller framför eller bakom eller? Ja, vart som helst. Undrar om dina kungar kan hugga flera i samma stöt. Det kan den, tror jag. Jag tror det. Du har 700 kvar. Ja, men dra ut till gäng präster då. Åh nej. Synd också att inte prästerna väljer var sin karaktär de ska gilla. Ja, jag tror de alltid bara går på väldigt heavy. Då kör vi kungar mot lite randoms. Oj, ja, de missade alla benen där. Kungarna slafsar på ganska rejält där. Men ta kungar mot kungar då. Ja, jag tror att det är så att kungarna får nog med sig många igen i samma stöd, tror jag. Den där var fin. Alltså låter. Vadå var det som låter? Det är bizarr. Jag hör inte det. Nej, men kan du trycka okay. På tab då? Ja. Gud hjälpa mig. Ska du ha 7 kungar då? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och en präst för den goda smakens skull. Varsågod. Go! Fan vad jag... Oj, det var någon som tappade en svärd. Jaha, de gör det när de dör. Okej. Nu är det kort för fläskesteg. Sätt ut dem lite random istället. Om det är så att de kuttar flera åt gången. Ja. Yeah. Nu vann ju du i och för sig där, men 1, 2, 3, ja, men om de sitter... 6, 7. Och en präst. Du tänker så att nu borde du vinna då, tekniskt sett. Ja, tekniskt sett så borde det vara så, eftersom...
så att de inte kuttar flera i samma stöte. Det så tar det ganska lång tid innan de dör. Så. Jo, fast förstår du vad jag menar? Ja. Jag tror det blir typ samma resultat. Men, ja, jag vet inte. Testa igen då, och så tar Kings du ja, två stycken som står väldigt nära varandra. Ja. Där, sätt en lite längre bak. Bakom där. Ja, lite längre bak. Så att han kommer in i eftersvepet liksom. Ja. Ah. Fuck, du, det är allt eller inget med dig. Det finns inget mellanting liksom. Definitionen av litet. Ja, men lite är... käften. Kör. Definitionen av lite är lite. Fan, vi bor i Sverige lagom, helvete. Landet lagom. Jag jobbar inte med lagom. Hoppar jag hoppar. För man tycker att jag borde ändå 50% av gångerna vinna. Ja, men det, jag tror att det har med att hur de står att göra. Alltså. Du har ju så här, se om vi kan göra så här då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och så har vi lilleprästen där. Så. Prästens lilla kråka skulle ut och åka. Ingen hade alls som körde. Jag har alltid vunnit sån här, du vet, cirkel, halvcirklar. Ja, halvmåne. Men det är ju bara för att det är ju bara så för att de kommer in i olika omgångar. Ja, ja, du ser. Det är bara hur de står, inget annat. Sätt mina i en omvänd cirkel då. Så det blir exakt samma V som du har, fast åt mitt håll liksom. Ja, så tänker jag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okej, alla byxor är dyra. Go! Det är glasit. Glasit! Jag tror att jag också. Eller nej. Holy shit. Kolla, Ned Stark som kommer där bak. The king is dead. Long live the king. Long live the king. Han blev av med tuffen där. Ja, den till vänster ser ut att ångra sig. Ja, stackaren. Oopsie. I made an oopsie. Vad tyckte ni om detta? Lämna gärna en kommentar. Tryck gärna tummen upp och glöm inte prenumerera på oss om ni inte redan gör det. Så ses vi imorgon i något helt annat. Ja, jag är faktiskt... Ha det gott! Hej då!